Han ser mig där. Välkomna tillbaka till Fortnite. Vi spelar lite solo, vi landar i fotbollsplanen. Ser ut som det är lite folk här, så vi får vara försiktiga bara. Vi ser, jag hör någon rackare som är på väg. Sen vet jag ju för ett faktum att det är fler folk här. Se om vi kan hitta något till vapen, tänkte jag, men ser väl så där ljust ut. En shotgun kanske. Eller en grön AR. Det är alltid någonting. Där är HS i luften. Ingen kista där. Då springer vi vidare ner här. Kan faktiskt fortfarande vara någon här. Det såg ut som det ändå landade tre stycken, men... Och jag har inte hört att någon har dött. Jag hör en kista någonstans, men man har inte lärt sig var alla är någonstans än. Jag skulle gissa på att det mesta är taget nu. Så, vad tycker ni om den nya mappen? Personligen älskar den. Har hittat ett par nya ställen som är lite av favoriten att landa på. Kommentera gärna i kommentarsfältet här nedanför videon. Säg vad ni tycker är det bästa stället. Om ni har hittat något favoritställe eller så. Så är vi på väg mot Tilted Towers. Det är väl egentligen ett ställe som jag inte är jätteförtjust i än. Det landar alldeles för mycket folk här. Även om inte jag har något emot lite action. Men 80% av alla som spelar landar ju i Tilted Towers för tillfället. Det var en. Kan säkert vara en 20-30 pass kvar. Ja, där borta är någon. Fuck. Det gick ändå. Det är fler här dock. Att du var så nära din lilla rackare. Det trodde jag inte. Se, heala upp oss till 100 HP. Hoppas att han hade något bra och vettigt här uppe i tornet. Jag tar hellre en bolt än en auto faktiskt. Träff i alla fall. Tyckte jag hörde någon över mig. Lika bra att kolla.
ser ju nästan han. Åh, det är nära att den tar sig igenom. Åh, vad dåligt. Måste få ladda om. Det här är ju livsfarligt. Det kommer ju någon när som helst här. Om han är på väg mot mig eller om han bara sköt lite för skojs skull. Jo, han är på väg. Vi ska se om vi kan vara lite sneaky då. Nej fan, ringen är ju på väg där ja. Nu sket jag faktiskt i denna. Han vet inte var jag är än. Det är väldigt bra. Han ser mig där. Ja, det är kött. En andra plats i alla fall. 7 kills. Svårt att göra någonting när han ser mig där också. Skulle kanske tagit sniperfighten, jag vet inte. Tack i alla fall så jättemycket för att ni kollade. Om ni gillade det ni såg, lämna jättegärna en tumme upp. Och subscriba eller prenumerera för de som är nya. Tack så mycket för att ni kollade.